Sagan om flickan, pojken och huset. En gång, för väldigt länge sedan, växte en pojke upp i Vänjan som nummer 3 i en närmast oräknelig syskonskara. Om pojken kan berättas mycket. Bland annat att han var så noggrann att han inte kunde lita på att 1-litersmjölkpaketet verkligen motsvarade det i receptet angivna 10 deciliter, utan varsamt mätte upp deciliter för deciliter. Pojken firade födelsedag efter födelsedag och växte upp till en stilig, ung man. Det var en gång en flicka från Siljansnäs som också växte upp som nummer 3, fast i en klart mer hanterbar syskonskara. Flickan var ett lugnt och snällt barn, förutom ibland på fotbollsplanen. Men hon var till skillnad från pojken inte så noggrann. I alla fall inte när det gällde att hålla ordning på sitt rum. Varför hennes äldste bror kände sig tvungen att markera mot detta och varna förbipasserande för faran. Flickan blev trots allt väl omhändertagen av sina 2 äldre bröder och fick ofta vara med på deras upptåg. Pojken, som nog egentligen ville flytta någon annanstans, men körde fel eller helt enkelt inte kom ihåg vart han skulle, hamnade till slut i Stockholm, där han i lugn och ro kunde ligga på soffan och lyssna på enformig musik samtidigt som han förklarade saker. Pojkens längtan efter mamma blev till slut för stor och pojken packade sin tv och sina läxanströjor och flyttade till Siljansnäs. Pojken längtade även efter ett eget hus, men också efter att träffa en trevlig flicka. Pojken spanade på ett visst hus. Vi kan kalla det Schmundgatuhuset. Pojken, som har ett ekonomiskt sinne, ville dock inte träffa en flicka för tidigt. Han ville nämligen bli först bli släktens rikaste genom att casha in under det vad han ingått en sorglig dag på FN Mattsson Arena med bror och kusiner om att vara singel längst. Men när pengarna väl var på kontot var det dags att söka kärleken. Flickan växte upp till en vacker och driftig ung kvinna som tyckte mycket om att vara ute i skogen, hade en vacker sångröst och var väldigt omtänksam. Men både människor och djur hade hon ett mjukt handlag, faktiskt även när hon sköt dem, det vill säga djuren, även om det inte var så många. Likt pojken längtade flickan efter ett eget hus, och eftersom hon också tyckte om Schmundgatuhuset ordnade hon helt enkelt så att hon fick köpa det. Pojken blev ganska snopen och lite besviken när det visade sig att någon annan hade köpt huset. Men när han fick se flickan som hade köpt huset och hur fint hon renoverat detta, fick han en briljant idé. Här fanns en flicka med fint hus och som likt han själv trivdes bäst när hon fick jobba med mamma. Pojken råkade träffa på flickan allt oftare i periodpauserna på Leksands matcher och tycke uppstod. Pojken och flickan upptäckte hur mycket de hade gemensamt och de både rodde och scoutade sig genom livet. Flickan som professionellt arbetade med att ta hand om människor som passerat sina bäst föredatum accepterade också pojkens ålder. Sen fick pojken flytta in i huset som flickan hade gjort i ordning så fint och flickan var rätt nöjd trots att pojken aldrig klippte gräset eftersom han tog med sig sin tv som var den största i hela byn. Sen gifte sig pojken och flickan och bjuder nu in till en hejdundrande bröllopsfest varefter de kommer leva lyckliga i alla sina dagar i huset.